När det gäller språket, hur mycket tror du har förändrats då från vikingarna till det språket vi talar här nu? Det har nog förändrat sig så pass mycket att vi hade haft stora svårigheter att förstå varandra. Om man tittar på sådana reliktområden där språket har bevarats i isolerade celler, till exempel på Island, så förstår vi ju inte sådär utan vidare i varje fall talade isländska. Att där har skett en rätt så stor förändring. Kan vi ta några steg tillbaka i tiden? Vikingarna var väl inte de egentligen som var de första som bodde i Löddeköping? Nej, det var det ju definitivt inte. Utan här har varit etablerad bebyggelse i många tusen år när vikingatidens människor bodde här. Förbindelsen mellan Skåne och kontinenten har ändrat sig dramatiskt genom åren. Villkoren för invandringen av flora och fauna och våra egna förfäder har varierat mycket. Redan för cirka 16-17 000 år sedan frilades västra Skåne när inlandsisen drog sig tillbaka. För 14 000 år sedan hade Baltiska issjön sitt utlopp genom Öresund och skar således av den fasta förbindelsen till nuvarande Danmark. Sedan fick vi åter en fast förbindelse till kontinenten innan Skåne och Danmark skildes åt igen. För cirka 10 000 år sedan kunde man än en gång gå torskod på landbryggan mellan Skåne och Danmark innan Öresund bildades i sin nuvarande form för cirka 67 000 år sedan. Efter det att isen dragit sig tillbaka har det skånska landskapet genomgått stora förändringar. För 12 000 år sedan hade Skåne tundraklimat. Renar och vildhästar strövade omkring i landskapet. Jägarfolk hade invandrat till Skåne redan ett par tusen år tidigare. För 10 000 år sedan fanns tall- och hasselskogar och värmekrävande växter som murgröna och mistel. Stenåldersmänniskorna samsades med älg, uruxe, visent, kronhjort, rådjur, vildsvin, björn och varg. För 6 000 år sedan dominerade ädellövskog. Fanan var rik. Småskaligt åkerbruk började införas som komplement till intensiv jakt på kronhjort och vildsvin. För 1000 år sedan fanns ett öppet landskap i Skåne. Runt vikingabyarna fanns nu åker, äng och vidsträckta betesmarker, medan bok- och äggskogar fanns kvar på åsarna. En stor del av djuren hade nu trängt undan till de kvarvarande skogsmarkerna. Så vet vi någonting speciellt om hur det var här på bronsåldern och tidiga järnåldern? Ja, bronsåldersbebyggelse finns här ju, och den är ju den gör mest väsen av sig på det viset att här är gravhögar. De gravhögarna som finns i landskapet är till nästan 90% från bronsåldern, anser man. Och sen har det ju funnits ända sedan tidig jägarstenålder har vi fynd här. Jag har själv varit med och gräva en fantastisk boplats nere vid åmynningen. Tyvärr är den helt borta nu på grund av grustäkt. Men den var alltså, hade sina rötter i jägarstenåldern och sen så in på ett väldigt spännande skede i mänsklighetens historia som är precis övergången mellan jägarkultur och bondekultur. Alltså de tidigaste kända fynden vi har, de är ungefär 10 000 år före vår tideräkning. Och då är det ju vandrande jägarflockar som följer med. Först kommer ju vegetationen att etablera sig och sedan kommer djuren, och efter djuren så kommer de mänskliga jägarna. Och det finns alltså ett antal fynd från lite olika tidsperioder, men väldigt tidigt. Alltså det är inte precis här i Löddeköpinge, men i Arlöv utanför Malmö till exempel. Där finns tidiga fynd, och inne vid Finjasjön finns de allra äldsta fynden faktiskt. Men det tyder ju inte på att man har varit bara där, utan det är det att man har inte hittat det ännu. Utan det har varit som mer eller mindre tillfälliga invandrare, jägarflockar som har kommit. Fyndet i Arlöv, Segerbro till exempel, det är så litet och blygsamt att man kan tänka sig som det bara har varit ett läger för några dagar då man har sett över sin utrustning och beredigt sina jaktbyten. Vem byggde Gillhögs gånggrift och när hände det? Det gjorde stenåldersbönder. Ungefär 2500-2700 år före vår tideräkning. Erik Gille vet vi inte mycket om, och det är väl, jag skulle våga påstå att det är en helt mytisk person som egentligen inte har funnits
i verkligheten. Men det, symboliskt är det ju rätt viktigt, därför att om man tänker sig den ansträngning som ligger bakom att bygga ett sånt gravmonument som Gillhög, så måste det ju ha funnits dels en befolkning och med arbetskapacitet, och dels en politisk hierarki, ekonomisk hierarki, som har varit sådan att det har varit någon person som kunde beordra byggandet av det här. Så att vi kan väl säga som så att en hypotetisk Erik Gille måste ha funnits i bakgrunden när man byggde Gillhög. Därför att där krävdes ju både massor med kraft och tekniskt kunnande. Kan ju tänka sig det, att det stora takblocket i Gillhög, det väger lika mycket som ungefär 15 personbilar. Och har man försökt att lyfta sin egen bil, så kan man ju inse vad det har för problem att transportera sådana block. I den riktningen här så har vi Hofteruppstösen, ungefär 2 kilometer bort, Fågelvägen. Så vi står alltså här i en verkligen forntidens centralbygd, för vi har ju gångriften från bondestenåldern under oss. I horisonten där anar man Rönneberga backar med 2 stycken skogstussar på. Den når 100 meter över havet precis, och där är en hel klunga med bronsåldershögar där. Så man har ju valt såna här höjdsträckningar för sina skrytbyggen. Det gällde ju att manifestera sig verkligen. Det har ju varit stora insatser att bygga såna här anläggningar. Tittar vi nordöst ut så ser man höjdsträckningar, flera stycken parallella där. Det är Dagstorps backar och Karaby backar, som också är centrum för bronsåldersbygd med flera gravhögar. Och tittar vi sen i princip rakt österut, så har vi vårt kära Löddeköpinge. Den hålan som vi ser här nere med vass och så, där man har gjort om en del av den till sjö nu igen faktiskt. Det är en mycket intressant mosse, därför att den har under olika perioder haft omväxlande sött och salt vatten beroende på havsytans läge. Så den är ett studiematerial för kvartärgeologerna. De har snart borrat sönder hela den mossen. Man kan mycket tydligt se de olika avlagringarna, hur de växlar med sött och salt vatten genom olika organismer som finns i dem, musselskal och liknande. Men det är från tiden innan människan kom hit? Nej, det är det faktiskt inte. Nej. Därför att mycket av den historien med havstigningar så utspelade sig i samband med Öresunds tillblivelse och efter Öresunds tillblivelse. Mm. Vi hade ju under stenåldern en havstigning här som har gått in med saltvatten här i mossen, och det var här bebyggt fortfarande. Mm. Så den stenåldersboplatsen som jag har nämnt tidigare med Vikhög, där den låg på en strandvall, och den strandvallen har blivit uppkastad av havet. Så när vi gjorde den undersökningen så fanns där dels mänsklig bosättning uppe på strandvallen, men sen under strandvallen så fanns där äldre bosättningsrester från jägarstenåldern. Så det har varit turbulent där. Det är stora klimatförändringar som har ägt rum i historisk tid, förhistorisk tid. Och man kan ju tänka på det att 6500 år före vår tideräkning så var det torra land på större delen av Öresund och stora delar av Nordsjön, och var alltså bebyggt av människor också. Så överallt ute i Öresund så hittar man alltså bearbetad flinta, rester av flintredskap och sådant.